Hallå, hallå! Välkommen till Dyrs Hi-Fi. Ja, idag hade jag tänkt mig att vi skulle titta lite närmare på en sån här. Du kanske känner igen den. En Beogram 4002 heter den. Och nu kan jag sätta lite lyse på den här. Så. Så ser den ut. Den har jag lyckats få tag i Danmark. Som man kanske kan ana så sitter det en väldigt fin MMC 20 CL pickup på den. Och den är i utomordentligt fint skick. Den är alltså som ny faktiskt. Och jag har testat den och den är mycket, mycket bra. I bra skick. Men det som är problemet på den, det är att det är lite krångel med hastigheten. Och det tänkte jag visa nu här, vad det är som är problemet. Nu testar vi att sätta igång den här på 33 varv. Och den här står på 0, den här pitch-controllern. Och då har jag en app här som heter Worldometer. Där man kan testa hastigheten. Och den funkar så här att man sätter in rätt hastighet och det är ju alltså 33 varv då. Och då tar man den in här. Och trycker på den här. Och då kommer den att mäta hastigheten. Man håller den över mitten där. Då får man alltså två bilder på hastigheten här. Och de ska man då sätta ihop så att de står på samma sätt. Samma vinkel. Och vi ser här, man måste ändra ganska mycket för att det kommer att stå korrekt. Så. Och då kan man trycka på den. Och så tar man den bilden som är närmast. Och det är nog den där. Och då ser man att hastigheten är 30,8. Och den ska ju vara 33,3. Så det är ju helt fel det här. Okej, då gör man som så att man ökar på hastigheten på den här pitch-controllern här. Och då får vi ju öka den. Jag tror man måste nog öka den rejält. Så jag ökar den ända upp till 3 här. Och då ska vi se om det förbättrar hastigheten. Och då gör vi en ny mätning. Så. Då snurrar den runt lite här. Så. Och nu står de ju, nu ser bilderna ut lite mer likadana. Men det är ju ändå inte riktigt rätt. Så ska vi se, där är de väl lika. Så, och den liknar den mest. Och nu ser man att hastigheten, den är nu 31,9. Men det är ju fortfarande för långsamt. Så även om jag drar upp till det högsta här, så blir det ändå inte rätt hastighet. Och det samma, det är faktiskt problemet när vi kör 45 varv. Det behöver jag inte visa nu, men det är exakt samma problem här, att det går inte att få den upp på 45 varv. Den ligger på runt 44 och så. Men vad gör man? För det går ju inte att dra ut den på mer än på 3. Så vad finns att göra? Jo, det tänkte jag visa nu. För det går faktiskt att ställa in hastigheten här inne under. I det allra heligaste här inne. Första man gör det är att ta bort strömmen på den. Så det tänker jag göra. Sitter någonstans här inne. Så. Då är strömmen borta. Sen tänkte jag ta bort pickupen här. För den är så pass värdefull den här pickupen. Så att den tar jag bort och jag har sparat originallådan här. Så att jag lägger den lite försiktigt in i här. Så,
Då kan den ligga där. Det är en bra idé att spara originallådan om man nu har tillgång till den i alla fall. Okej. Nästa sak, det är att för att ta isär den så måste man ta bort eller flytta på den här träramen här som är runt omkring. Så det man gör det är att man med pekfingret tar på båda sidorna på det här träpanelet och trycker det bakåt. Så. Då släpper den liksom i själva ramen. Och då kan man lyfta ut den här. Lyfta upp den lite och så drar man den ut. Så. Och sen har vi då den här ramen runt skivtallriken. För att lyfta upp den. Jag brukar göra som så att jag lyfter upp den lite grann här inne. Så man liksom får upp den. För de sitter ju med lite hake så att det kan vara lite besvärligt. Sen är det bara att lyfta upp den försiktigt. Och sen ta ut den. Så, då lägger vi den här borta. Och då sätter vi på lite lyse här. För att här nere, så ser den ut. En sån här. Men, här nere. Här. Då sitter det två skruvar. Där är en för 45 varv och där är en för 33 varv. Så att de här skruvarna, de kan man ändra på. Och då ändrar sig själva hastigheten också på när den snurrar runt på skivtallriken. Så att det jag tänkte göra, det är att ändra lite på dem. Det ska inte vara mycket. De sitter löst också så här, eller löst. Alltså de sitter inte så där stramt på. Så jag ändrar lite på den och jag ändrar lite på den andra också. Så jag tror nu ser man att nu det ändrat på dem. Så vi testar med det här i första omgången. Då sätter jag på lite ström igen. Och sätter på en skiva. Annars så går det inte att få stopp på den här. Så, då har vi 33 varv här. Då ska vi se. Om det blir bättre nu. Så nu går jag in i den här appen igen. Och testar hastigheten. Så nu ser man att det ser ut så här. Och det är ju mycket bättre än det var innan i alla fall. Nu står de väl lika då. Och den stämmer bra. 34,6. Nu snurrar den faktiskt lite för fort. Och den står ju fortfarande på 0 här. Eller nu står den ju ganska högt här. faktiskt. Den står ända uppe på 2,5 eller så. Så vi får sänka det lite. Om vi sänker den ner till 0. Då kanske det stämmer. Så, då testar vi en gång till. Den här appen är kanske, jag vet inte om det är den bästa, men den är väldigt bra. Den har rykte om sig att den går väldigt precis och så exakt. Nu ska vi se, nu är de här två bilderna, de är ju faktiskt likadana. Så att då trycker vi på den. Och den matchar med den där. 33,3. Och den står faktiskt på 0 här, ser man. Så att det, nu är det ju fuldstændig exakt så som det ska vara. Då testar vi med 45. Ökar hastigheten. Och då får man gå in i appen.
appen går man in i den här då och väljer 45 varv istället. Så. Och då gör man en ny beräkning här. Ska vi se om det blir bra här. Ja, det är inte riktigt rätt ju. Så, nu är de likadana. Den 43,4. Ja, det är för sakta. Den ska upp på 45. Då ser vi här att den står i 0 nu här. Och då får vi öka för att få den upp i 45 varv. Man kan ju göra som så att man också ändra på den som gäller 45 varv här så att det blir exakt på 0. Men nu är det mer för att visa hur man gör det här. Om vi nu sätter den på 2 över, så testar vi en gång till. Så ska vi se om det ändrar någonting. Nu ser det ut så. Så. 44,3. Ja, vi får nog ändra faktiskt på själva inställningen här inne för att det ska bli bättre. För annars så måste jag dra upp så väldigt rejält och det går ju inte längre än till 3. Så att jag drar ner den här på 2 eller på 0 igen. Och stänger av frispelaren. Och ändra lite på den skruven som passar till 45 varv. Så får vi se om det blir bättre. Då ska vi se, nu har jag ändrat lite på det igen. Och som jag sa innan så är den som är längst uppe. Den är till 45 varv. Och den där är 33 varv då. Då testar vi här och ser om hastigheten är rätt. Och då tar jag 33 varv först och testar här. Då ska vi se. När den har snurrat klart här. Så ja, och den ena ska ju matcha den andra så att det ser rätt så skapligt ut här. Och då är det den som är 33,3. Så nu är den helt exakt. Och den här står på 0. Så att hastigheten är helt korrekt här på 33 varv. Då testar vi med 45 varv. Och sätter den på 0. Så. Då får jag ändra in i appen här till 45 varv. Och då testar vi och ser vad den säger. Ja. De är likadana. Eller hur? Så att det stämmer med den. 45 varv. Så den står helt korrekt också nu. Och den... Ja, den står också på 0 här. Så att man får ju ändra lite fram och tillbaka på de här skruvarna till dess att om man gärna vill ha den står i 0 och det är rätt varv, då får man ju ändra lite fram och tillbaka tills att det är helt korrekt och så. Men nu verkar det ju stämma här. Så att nu är det bara till att sätta ihop frispelaren igen och testa med en skiva och då testar jag hastigheten en gång till när pickupen ligger på skivan också och så. Det kan ju ändra sig någon liten grillmillimeter men det får man ju ändra då i sådana fall. Ja, då är det dags att sätta ihop den igen och jag har tagit den strömmen eller kopplat bort strömmen så sätter jag i den här. Så, då sitter den.
Och då är det den här borta, den lilla plåten. Nu ska man se lite försiktigt. Så, den ska liksom in under den här. Så. Så, då kom det. Och då kan man skjuta in den här träramen igen. Skjuta tillbaka den. Så. Oj. Jag flyttar på hela. Så. Då är den kopplad. Och då tar vi. Sätta på den här igen då. Fina bibubben. Så där ja. Och då sätter jag på lite ström. Och sätter på en skiva här. Ja. Sätter på skivspelaren. Drar ner lite för ljudet. Och sätter igång den här. Så ja. Ner för ljudet här så att vi får några problem med copyright och allt det här. Och då testar jag hastigheten här för att se om den kör korrekt. Och då är det 33 varv. Så. Och nu kör ju alltså pickupen på så att nu får vi helt rätt ja, belastning på skivtallriken. Så då ska vi se om det blir rätt hastighet här eller om den ska ändras. Ja, det ser jag faktiskt. Ska den stå så kanske? Ja. Ja. Och den lite för fort går det. Och får vi ändra här. Det är inte mycket alltså, det är bara någon liten grej. Så, då testar vi en gång till. Då ska vi se om det blir korrekt nu. Så. Nu matchar de varandra. Ja. Och den. 33,3. Perfekt. Perfekt. Och jag testar sen också med 45 varv. Men det som är intressant just med den här modellen, Beogram 4002, det är att BAO de har köpt in kanske kring 200 stycken av just den här modellen 4002. Sen har de renoverat den, den har fått en ny träram och den har fått en annan pickup. Den har fått lite andra saker inuti och sen har den fått istället, det sitter ju din jack på den här. Och de har bytt ut det med vanlig RCA-jack istället. Den här modellen heter då nu 4000C och C det står för Classic. Sen har de ändrat på en grej till. Och det är priset. För priset för den här nya 4000C-modellen, det är inte mindre än 10 000 euro. Och det är väl runt 100 000 svenska kronor. Så det är vad den kostar, den här nya modellen. Och jag kan väl bara säga som så att ska jag ha den här nya modellen, då tror jag bara att jag ska ha en. Annars blir det lite för dyrt. Så är det med det. Ja, tack för att du nu följde med i den här videon med justeringar på hastigheten. Och till dess att vi ses igen, ha det kalasbra. Hej hej!